Jag ska ge ett exempel på en funktion som inte är definierad när x är lika med 2. Och det jag gör då det är att jag ritar, eller att jag skriver så här, f av, vi kan göra det där strecket lite tjockare, så där. Jag skriver f av x är lika med, och så gör jag ett rationellt tal så där, så att jag gör, så sätter jag 1, och så sen så vill jag att nämnaren ska bli 0 när x är lika med 2. Så då skriver jag så där då x minus 2. För det här blir ju 0 när x är lika med 2. Så här har jag ett exempel på en funktion som inte är definierad när x är lika med 2.